Je fais Rafenty au LR Chauffeur Rafenty 3. Visat Y est égal à A au pied de coex, har derivatan I' est égal à A coex. A au pied de coex multiplié par ln of A multiplié par co. OK. Il sera first barré avec I est égal à A au pied de coex. Men, il se ferait à A est égal à I upphöjt till ln av A. Det har vi gjort innan. Det vill säga om jag har A upphöjt till K. K är också konstant. Så har jag E upphöjt till ln av A upphöjt till K. Men det finns lag som säger att jag kan ta ner den. Så har jag också E upphöjt till K multiplicerat ln av A. Okej? Så ersätter jag den här då med den här. Så har jag E lika med E upphöjt till K multiplicerat med ln av A multiplicerat med upphöjt till X. Och det finns säkert, det finns lag, och ni säkert kommer ihåg den, att man kan göra på det här sättet. K multiplicerat med ln av A multiplicerat med X. Om vi följer derivering av E nu då, som vi har haft exponentiell funktion som basen E, så har vi haft så här. Den skulle gå ner alla konstanter, den här. Så har vi K multiplicerat med ln av A multiplicerat med E upphöjt till K multiplicerat med ln av A multiplicerat med X. Men den här är också lika med den. Så har vi I prim nu är lika med K multiplicerat med ln av A multiplicerat med A upphöjt till K multiplicerat med X. Då har vi visat redan, det skulle visa att det är det. A multiplicerat med ln av A multiplicerat med K. Det blev bra.